Hallå! Johanna Formertz här. Hoppas att du mår bra. Jag skulle vilja bara dela en grej. Idag har jag haft ett superhärligt, energigivande, fint samtal med en kvinna. Som hade lite diverse grejer vi pratade om. Och det är inte det jag ska prata om och berätta det vidare. Utan det som jag fick som tankeställare efter det här samtalet och som också jag bara kände att det här vill jag dela med er. Det är att när du har det kanske tufft runt om, det spelar ingen roll vad det gäller. Det kan vara att det är problem med familjen eller man känner sig trött eller så känns det helt enkelt. Så börjar man titta och så tittar man så här. Finns det någon eller några personer runt om dig som faktiskt du kan prata med och som gör saker för dig utan att de kanske vet om det? Det kan vara så att de lagar maten hemma eller den ringer dig och frågar hur du mår eller tar med dig ut på en promenad. Vad vet jag? Det finns personer runt om dig, hoppas jag, som gör att du mår bra. Men vet de om det? För en övning som är superbra som man kan göra, det är att verkligen sätta sig ner och tänka på de här personerna, vad de gör, men sen också berätta det för dem. Att dela sina känslor och vad man känner för andra människor. Det är helt fantastiskt. Och det gör att vår energi växer. Alltså att vi börjar må bättre. Vi får igång massa lyckorus inom oss. Och massa lyckohormoner som börjar spinna runt. Men också hos den andra människan. Så det blir som dubbelglädje, tänker jag. Och en karusell utav känslor. Vilket är ju helt fantastiskt. Så tänk på de här människorna och tänk inte bara att du är tacksam utan också våga berätta det. Jag tycker att det är så himla härligt. Och ofta när vi vågar berätta för människor vad vi känner så kan vi också få saker tillbaka. Kanske något du inte visste att du gjorde för den här människan. Jag berättade häromdagen för en vän vad hon betydde för mig och fick tillbaka massor med fina saker som jag blev superglad av. Så där boostar vi upp varandra riktigt, riktigt härligt. Så gör det. Sätt dig ner och fundera. Och det kan vara vardagliga saker. Kanske har du en sambo eller om du är gift så har du en man eller kvinna som kanske gör de här små sakerna hemma som du är jättetacksam över men bara liksom tar för givet eller det har alltid varit så. Så det är en jättebra grej att göra. Kom ihåg det. Och så är du rädd om dig. Ha det!